mossa på er alla människor och barnen. Idag ska vi läsa kapitel XXIV. Och det kommer ni ihåg att X på romerska betyder 10 och X betyder 10 till. Och då blir det 20 och I betyder 1 och V betyder 5. XXIV. Och då 1 står före 5, då tar man bort 1 från 5 och då blir det 4 kvar, va? Så då blir det 10 plus 10 och 4, det blir alltså 24. I Närke heter det här avsnittet. Då ska vi se. Det pratas om Yrsäters Kajsa här. I Närke fanns det förr i världen något som du kanske inte lade märke till på andra håll, och det var ett troll som hette Ysätters Kajsa. Namnet Kajsa hade hon fått därför att hon hade mycket att göra med storm och blåst, och sådana där vindtroll alltid brukar kallas så, och tillnamnet därför att hon skulle vara kommen från Ysätters skäret i Askers socken. Det tycks nog som hon hade haft sin egentliga hemvist i Asker, men hon brukade också visa sig på andra håll. Ingenstans i hela Närke kunde man vara säker på att inte råka ut för henne. Hon var inte något mörkt och dystert troll, utan munter och lustig, och vad hon bäst av allt tyckte om, det var ett duktigt blåsväder. Så snart det var vind tillräckligt drog hon ut för att få sig en dans på Närkeslätt. Närke består egentligen inte av annat än en slätt som på alla sidor är omgivna av skogsklädda bergstrakter. Det är bara i nordöstra hörnet där Hjälmaren går ut ur landskapet som det finns en lucka i den långa bergsträdgården. När nu vinden en morgon hade samlat krafter ute på Östersjön och sätter av in mot landet, så går den ganska ohejdad fram mellan Sörmlandskullarna och slipper utan stort besvär in i Närke där borta i Hjälmartrakten. Sedan rusar den åt stad tvärs över Närkeslätten, men rätt i väster råkar den på Kilsbergens höga vägg och blir kastad tillbaka. Då kröker sig vinden som en orm och far av mot söder. Men där möter Tiveden och ger vinden en stöt så att den störtar och stad österut. Nå, i öster finns Tylö skog och den sänder vinden norrut upp mot Käglan. Och från Käglan bär det åstad med vinden mot Kilsbergen och Tiveden och Tylö skog än en gång. Den svingar och svingar sig allt mindre kretsar tills den på sistone blir stående som en snurra mitt på slätten och bara svänger runt. Men sådana dagar då virvelstormarna for fram över slätten hade Ysätters Kajsa roligt. Då stod hon mitt i virveln och snurrade. Det långa håret flög omkring uppe i himlens moln. Klänningssläpet sopade ut efter marken som en stoftsky och hela slätten låg under henne som ett stort dansgolv. Om morgnarna brukade Ysätters Kajsa sitta uppe någon hög tall på toppen av en bergklint och se ut över slätten. Om det då var vinter och gått före och hon såg många åkande ute på vägarna, skyndade hon sig att blåsa ihop ett dyrväder och räkte upp drivor så höga att folk nätt och jämnt kunde ta sig hem på kvällen. Var det sommar och gott bärgningsväder satt Ysätters Kajsa stilla, ända tills de första hövagnarna hade blivit fullastade. Och då kom hon farande med ett par störtskurar som gjorde slut på arbetet för den dagen. Det var visst och sant att hon sällan tänkte på annat än att ställa till förtret. Kolarna uppe i Kilsbergen vågade knappt ta sig en blund, för så snart hon såg en obevakad mina kom hon smygande och pustade till den så att den började brinna med hög låga. Och om malmkörarna från Laxå och Svartå var sent ute en kväll, höjde Ysätters Kajsa vägen och trakten i sådana mörka dimmor att både människor och hästar blev vilsna och körde ner de tunga slädarna i kärr och moras. Om prostinnan i Glanshammar hade dukat kaffebordet ute i sin trädgård en sommarsöndag och det kom en vindil som lyfte duken från bordet
och kastade undan både koppar och fat, och visste man vem som ställde till det skämtet. Ja, om hatten blåste av borgmästaren Örebro så att han måste springa efter den över hela torget. Om folket på Vinön stötte på grund i Hjälmaren med sina grönsaksskutor. Om uthängda tvättkläder blåste bort och överhöljdes med damm. Om röken en kväll slog in i stugorna och alls inte tyckte sitta ut genom skorsten. Då var det inte svårt att veta vem som var ute och förlustade sig. Men faktiskt, men fastän Hyrsäters Kajsa tyckte om alla slags förargliga upptåg, så var det ändå inte något riktigt ont med henne. Man kunde märka att hon var svårast mot sådana som var trätgiriga och snåla och elaka. Men redbart folk och små fattiga barn tog hon ofta i sitt skydd. Och gammalt folk berättar att en gång när Askers kyrka höll på att brinna kom Ysätters Kajsa farande, slog ner bland eld och rök på kyrktaket och avvärjde faran. I alla fall var närkesborna många gång ganska trötta på Ysätters Kajsa. Men hon för sin del blev aldrig trött på att ställa till bråk med dem. När hon satt uppe i en molnkant och såg ner på Närke som låg vänligt och välmående under henne, med präktiga bondgårdar på slätten och rika gruvor och bruk uppe i bergsträckna, med den tröga Svartån och de grunda fiskrika slättsjöarna, med den goda staden Örebro som utbredde sig runt om den allvarsamma gamla slottet, med de stadiga hörntornen, som åtta hon visst har tänkt: här skulle människorna ha det alldeles för bra om inte jag vore. De skulle bli dåsiga och ledsamma. Här måste det finnas en som jag som rycker upp dem och håller dem vid gott humör. Och så skrattade hon vilt och jäckande som en skata och yrde iväg, dansade och virvlande från det ena hörnet av slätten till det andra. Och när närkeborna såg hur hon drog fram sitt stoftsläp över slätten kunde de han inte låta bli att småle. För retsam och led, det var hon. Men gott lynne hade hon. Det var lika så uppfriskande för bönderna att ha att göra med Ysätters Kajsa som försläppte den att piskas av stormvinden. Nu för tiden påstår man att Ysätters Kajsa ska vara död och borta, hon som alla andra troll. Men sådant är nästan omöjligt att tro. Det är som om någon skulle komma och säga att luften alltid hädanefter skulle stå stilla över slätten och vinden aldrig mera dansa fram över den med sus och brus och frisk luft och stört skurar. Den som anser att Ysätters Kajsa är död och borta kan för övrigt höra hur det gick till i Närke det året då Nils Holgersson for fram över landskapet. Så får han själv säga vad han tror. Marknadsafton, onsdag den 27 april. Ja, det var dagen före en stor kreatursmarknad i Örebro. Och det regnade så som det stod spön i backen. Det var ett regn som man inte kunde komma till rätta med. Det föll rikliga strömmar ur molnen och många tänkte för sig själv: det här är alldeles som på Ysätters Kajsas tid. Aldrig hade hon så många upptåg för sig som vit marknader. Det skulle ha varit i hennes väg att ställa till ett sånt här störtregn på marknadsaftonen. Ju längre det led, desto värre blev regnandet. Fram emot kvällen kom riktiga sjöfall. Vägarna blev alldeles bottenlösa. Och folk som hade givit sig av hemifrån med sina kreatur för att komma fram till Örebro i god tid på morgonen råkade illa ut. Kor och oxar blev så utledsna att de inte ville flytta en fot, och flera av de stackars djuren kastade sig omkull mitt på vägen för att visa att de inte orkade gå längre. Alla som bodde ut med vägen måste öppna sina dörrar för de marknadsresande och härbärgera dem efter råd och lägenhet. Det blev överfullt inte bara i boningsrummen utan också i stall och lador. De som kunde försökte emellertid sträva sig fram till gästgivargården. Men när de kom dit ångrade de nästan att de inte hade stannat i någon stuga ut med vägen.
alla bås i lagon och alla spiltor i stallet var redan upptagna. Det var ingen annan råd än att låta hästar och kor stå ute i regnet. Det var nätt och jämnt att de som ägde dem kunde få komma in under tak. Det var en väta och en smuts och en trängsel på gårdsplanen som var förfärliga. Somliga av djuren stod i riktiga pölar och kunde inte en gång lägga sig ner. Det fanns nog husbönder som skaffade sina djur halm att ligga på och som bredde täcken över dem. Men det fanns också de som satt inne i gästgivargården, drack och spelade och alldeles glömde bort dem som de borde sörja för. Pojken av vildgässen hade den kvällen kommit till en holme i Hjälmaren. Den var skild från land bara genom ett smalt och grunt sund, och man kunde nog tänka sig att det gick an att komma dit över torkskod när det var lågvatten. Det regnade lika galet ute på holmen som på alla andra håll. Pojken kunde inte sova för dropparna som ständigt smattrade ner på honom. Till sist började han gå omkring på holmen. Han tyckte att han kände regnet mindre när han rörde på sig. Knappt hade han gått holmen runt förrän han hörde ett plaskande i vattnet som skilde holmen från land, och strax därpå såg han en ensam häst komma gående mellan buskarna. Det var en gammal krake, så usel och elände att pojken inte hade sett maken. Han var bruten och styvbent och så mager att varenda benknota syntes under skinnet. Han bar varken sele eller sadel, bara en gammal grimma från vilket det hängde en halvrutten tågstump. Det var tydligt att han inte hade haft några svårigheter att slita sig lös. Hästen gick rätt emot platsen där vildgässen stod och sov, och pojken blev rädd att han skulle trampa på dem. Var ska du gå? Se dig för, ropade han. Ja, där är du, sa hästen och kom fram till pojken. Jag har gått hela milen för att råka dig. Har du hört talas om mig? Frågade pojken förvånad. Jag har väl öron jag med, så gammal jag är, sa hästen. Det är många som talar om det nu för tid. Han hade böjt ner huvudet medan han talade för att kunna se bättre, och pojken la märke till honom att han hade ett litet huvud med vackra ögon och en mjuk fin nos. Du har visst varit en god häst från början, fast han har råkat illa ut på gamla dagar, tänkte han. Jag ville att du skulle följa med mig och hjälpa mig med en sak, sa hästen. Pojken tyckte att det var vanskligt att följa den som såg så eländig ut och undskyllde sig med det dåliga vädret. Du har det inte sämre om du sitter på min rygg än om du ligger här, sa hästen. Men du vågar kanske inte följa med på en sån hästskojarkrake som jag är. Åh jo, det vågar jag väl ändå, sa pojken. Väck då gässen så att vi kan göra upp med dem vart de ska komma och hämta dig imorgon, sa hästen. Strax därefter så satt pojken på hästryggen. Den gamla hästen, den travade iväg undan bättre än pojken hade trott om honom. Men det blev ändå en lång färd genom natt och ruskväder innan de stannade vid en stor gästgivargård. Där såg det förfärligt otrevligt ut. I vägen var uppkörda spår så djupa att pojken trodde att han skulle kunna drunkna om han kom ner i dem. Vid staketet som löpte runt om gården var bunna en 30-40 hästar och nötkreatur utan något skydd mot regnet, och inne på gården stod kärrar med höga lårar där får och kalvar och grisar och höns var instängda. Hästen gick och ställde sig vid staketet. Pojken satt kvar på hans rygg och med så goda nattögon som han hade såg han tydligt hur svårt djuren hade det. Hur kommer det sig att ni står här ute i regnet, frågade han. Ja, vi var på väg till en marknad i Örebro, men vi har måste ta in här för att regnet skull. Detta är en gästgivargård, men det har kommit så mycket resande att vi inte får plats inne i husen, svarade de. Pojken svarade ingenting utan satt tyst och såg sig omkring. Det var inte många av djuren som sov, utan från alla håll hörde han klagan och missnöje. De hade skäl nog att jämra sig, för vädret hade blivit
än sämre än förut på dagen. Det hade börjat blåsa en isande kall vind och regnet som nu kom vasst och piskande var blandat med snö. Det var inte svårt att förstå vad hästen ville att pojken skulle hjälpa honom med. Ser du att det står en präktig bondgård här mittemot gästgivargården, frågar hästen. Ja, sa pojken, jag ser det. Och jag kan inte begripa att de inte har begärt husrum åt er där inne. Eller kanske att det redan är fullt där också. Nej, det finns ingen främmande där, sa hästen. De som bor i den gården är så snåla och ohjälpsamma att det inte lönar sig för någon att be dem om husrum. Ja, så. Är det så det är fatt? Då får ni väl stå där ni står. Men jag är född och uppvuxen just på det där stället, sa hästen. Jag vet att det finns ett stort stall och en stor slagård med många tomma spiltor och bås. Och jag undrade om du inte kunde ställa på så sätt att vi fick komma in där. Det tror jag inte att jag vågar mig på, sa pojken. Men så tyckte han att det var så synd om djuren att han i alla fall ville försöka. Han sprang in på den främmande gården och såg genast att alla uthus var låsta och alla nycklar urtagna. Han stod rådvill och hjälplös, men han fick bistånd från oväntat håll. Det var en vindil som kom brusande med hisklig fart och kastade upp dörren till en stor lada mitt framför honom. Pojken var förstås inte sen att vända tillbaks till hästen. Det är inte möjligt att komma in i stallet eller lagorn, sa han. Men det finns en stor tom hölada som de har glömt att stänga och dit kan jag föra in er. Tack, sa hästen. Det blir gott att än en gång få sova på de gamla tomterna. Det är den enda glädje som jag kan få här i livet. I den rika bondgården som låg mitt emot gästgivargården hade de emellertid den kvällen kommit att sitta uppe mycket längre än de brukade. Husbonden där var en 35 års karl. Han var lång och ståtlig med ett vackert men rätt dystert ansikte. Under dagen hade han varit ute i regnet och blivit våt som alla andra. Och vid kvällsvaren hade han bett sin gamla mor, som ännu var värdinna på gården, att hon skulle tända upp eld i spisen så att han fick torka sina kläder. Modern hade därpå gjort en liten klen brasa, för där i huset brukade man inte ödsla på veden. Och husbonden hade hängt sin rock på en stol och ställt den framför elden. Sedan hade han satt upp ena foten på spishällen och stött armen mot knät och så hade han blivit stående och sett in i brasan. Han hade stått kvar ett par timmar och inte gjort en rörelse annat än för att då och då kasta ett vedträ på härden. Husmodern hade plockat undan kvällsvarden och bäddat hans säng och sedan hon gått in och satt sig i lillkammaren. Ibland kom hon i dörren och såg undrande på honom som stod vid elden och inte gick och la sig. Det är ingenting, mor. Det är bara något gammalt som jag tänker på, sa han. Saken var den att när han hade gått förbi gästgivargården helt nyss hade en hästhandlare kommit och frågat om han ville köpa en häst och visat honom ett gammalt hästkräk som var så illa tilltygat att han måste fråga karln om han var galen som ville narra på honom ett sånt utskott. Åh nej, men jag tänkte bara att eftersom den här hästen har varit i er ägo förut så skulle ni kanske vilja skaffa den en lugn ålderdom. För det behöver den, hade hästhandlaren svarat. Då hade han sett på hästen och känt igen den. Det var en som han själv hade fött upp och kört in. Men det föll honom inte in att köpa ett så gammalt och odugligt kreatur för den skull. Åh nej. Visst inte. Han var inte den som kastade bort sina pengar. Men i alla fall hade det väckt många minnen hos honom att han hade fått se hästen. Och det var minnena som höll honom så vaken att han inte kunde gå och lägga sig. Ja, den där hästen hade varit ett bra grant och gott djur. Far hade låtit honom sköta den alltifrån början. Han hade kört in den och han hade hållit av den mer än allt annat. Far hade klagat över att han fodrade den för väl och han hade ofta måste smyga sig till att ge den havre.
Han hade aldrig velat gå till fots till kyrkan när han hade den där hästen, utan han hade alltid åkt. Och det var bara för att ståta med unghästen. Själv kom han i hemmavävda och hemmasydda kläder, och kärran var simpel och omålad, men hästen var den grannaste som körde upp på kyrkbacken. En gång hade han vågat tala med far om att få köpa sig klädeskläder och att få måla kärran. Far hade stått som förstenad. Sonen hade trott att gubben skulle få slag. Han hade då försökt få far att förstå att när han hade en så grann häst att åka efter, så borde han väl också själv se något ut. Far hade ingenting svarat, men ett par dagar efteråt hade han rest in till Örebro med hästen och sålt honom. Det hade varit grymt. Men det var klart att far hade fruktat att den där hästen skulle ha lockat honom till fåfänga och slöseri. Och nu, så här långt efteråt, måste han erkänna att far hade haft rätt. En sån häst kunde visst ha blivit en frestelse. Men då i början hade han sörjt rent förfärligt. Han hade farit in till Örebro ibland bara för att stå i ett gathörn och se hästen köra förbi, eller för att få smyga sig till honom i stallet med en bit socker. Om far dör och jag får gården, hade han tänkt, ska jag köpa igen min häst det första jag gör. Nu var far död och han själv satt vid gården sedan ett par år. Men han hade inte gjort ett enda försök att köpa tillbaka hästen. Han hade inte tänkt på honom på långliga tider förrän nu ikväll. Det var märkvärdigt att han hade kunnat glömma den så helt och hållet. Men far var en mycket myndig och viljestark man, och när sonen hade blivit vuxen och de två jämt gått samman vid arbetet, hade far fått stor makt över honom. Då hade han kommit att tycka att far hade rätt i allt vad han gjorde. Och sedan han själv hade övertagit gården hade han bara försökt att i allting handla så som far skulle handlat. Han visste nog att folk sa att far var snål, men det var väl rätt att hålla på pungen och inte kasta bort pengarna i onödan. Det goda som han hade fått skulle man inte låta förfaras. Det var bättre att kalla snål och sitta på en skuldfri gård än att ha stora lån och dras med som de andra hemmansägarna. Så långt var han kommen i sina tankar då han ryckte till, därför att han hörde något besynnerligt. Det var som om en gäll och jäckande röst hade upprepat just vad han tänkte. Det är bäst att hålla hårt om pungen. Det är bättre att kalla snål och sitta på en skuldfri gård än att dras med lån som de andra hemmansägarna. Det lät som om någon ville göra sig lustig över hans visdom, och han höll på att bli ond när han märkte att alltihop bara var ett misstag. Det hade börjat blåsa nu, och här hade han stått och blivit så sömnig att han hade tagit vindens tjutande i skorstenen för riktigt tal. Han vände ögonen mot väggklockan och den slog just i detsamma 11 tunga slag. Det var gruvligt så sent det hade blivit. Det är på tiden att du går och lägger dig, tänkte han. Men så kom han ihåg att han inte ännu hade gått runt gården som han brukade göra var kväll för att se efter att alla dörrar och luckor var stängda och att alla ljus var släckta. Det hade han aldrig försummat sedan han hade blivit herre där. Han slängde på sig rocken och gick ut i ovädret. Allting fann han så som det skulle vara, utom att dörren till den tomma höladan hade blivit uppkastad av vinden. Han gick in efter nyckeln, stängde ladan och stoppade nyckeln i rockfickan. Sen begav han sig tillbaka in i storstugan, tog av rocken och hängde den framför elden. Men han gick inte till sängs nu heller, utan började gå fram och tillbaka i stugan. Det var ett fasligt väder ute med bitande kalla blåsten och det snöblandade regnet. Och hans gamla häst stod ute i detta oväder utan att ta så mycket som ett täcke till skydd. Han borde väl ändå ha gett sin gamla vän tak över huvudet när han var kommen till den här trakten. Där, mittemot på gästgivargården, hörde pojken en gammal skrällande väggklocka slå 11 slag.
Just då höll han på att lösgöra kreaturen för att föra dem till ladan i bondgården. Det tog rätt lång tid att få dem väckta och ordnade, men äntligen var de färdiga och tågade in på den snåla bondfolkets gård i en lång rad med pojken som vägvisare. Men under det att pojken styrde med detta hade husbonden gått gården runt och stängt höladan, så att när djuren kom tågande var dörren låst. Pojken blev stående alldeles bestört, men han kunde inte låta kreaturen stå där ute. Han måste in i huset och skaffa reda på nyckeln. Håll dem lugna här medan jag går och hämtar nyckeln, sa han till den gamla hästen, och därmed sprang han. Mitt på gårdsplanen hejdade han sig för att fundera ut hur han skulle komma in i huset. Medan han stod där såg han ett par små vandrare komma gående på vägen och stanna framför gästgivargården. Pojken såg genast att det var ett par små flickor och han sprang närmare för han tänkte att han kanske kunde få hjälp av dem. Se så, Britta Maja, sa den ena. Nu ska du inte gråta längre. Nu är vi vid gästgivargården. Här får vi nog komma in. Knappt hade flickan sagt detta förrän pojken ropade till henne. Nej, ni ska inte försöka komma in i gästgivargården. Det är alldeles omöjligt. Men i den där bondgården har de inga gäster. Dit ska ni gå. De små flickorna hörde orden tydligt, men de kunde inte se den som talade med dem. Men det undrade de inte så mycket på, för det var ju alldeles kolmörk natt. Den större av dem svarade genast, vi vill inte gå in i den där gården, för de som bor där är snåla och elaka. Det är deras skull att vi två måste gå tigga på vägen. Det kan också vara, sa pojken, men nu ska ni gå dit i alla fall. Ni ska få se att det går bra för er. Ja, vi kan ju försöka då. Men vi blir nog inte en gång insläppta, sa de två små flickorna och gick upp till boningshuset och knackade på. Husbonden stod återigen framför elden och tänkte på hästen när han hörde knackningarna. Han gick ut för att se efter vad som stod på och tänkte med detsamma för sig själv att han inte skulle han låta locka sig att släppa in någon vandrare. Men just som han vred upp låset var en vind till hans och passade på. Den rev dörren ur handen på honom och kastade den mot väggen. Han måste ut på bron för att dra igen dörren, och när han kom tillbaks in i stugan stod de två flickorna redan där inne. Det var ett par stackars tiggarflickor. Trasiga och svultna och smutsiga. Ett par små töser som gick krökta under påsar som var lika långa som de själva. Vad är ni för ena som är ute och driver så sent på natten, sa husbonden ovänligt. De två barnen svarade inte enast utan ställde först från sig sina påsar. Därpå gick de emot honom och sträckte fram sina små händer till hälsning. Vi är Anna och Britta-Maja från Engärdet, sa den äldsta. Och vi skulle be om ett nattärberg. Han tog inte emot de framsträckta händerna och var just färdig att köra ut tiggarungarna då ett nytt minne steg upp för honom. Engärdet, var det inte en liten stuga där en fattig änka hade bott med sina fem barn? Men änkan hade stått i skuld hos hans far för några 100 kronor. Och för att få ut sin fodran hade fadern låtit sälja hennes stuga. Sedan hade änkan farit upp till Norrland med de äldsta barnen för att söka arbete. Men de två yngsta hade kommit på socknen. I fattighus alltså. Han blev bitter till sinnes när han påminde sig om detta. Han visste att far hade blivit mycket klandrad för att han krävt ut de där pengarna som ändå var hans rätta egendom. Vad har ni för er nu för tiden, sa han med sträng ton till barnen. Har inte fattigvården tagit hand om er? Varför stryker ni omkring och tigger? Det är inte vårt fel, svarade den större flickan. Det är det folket som vi är hos som har skickat ut oss för att tigga. Nåja, ni har ju fått påsarna fulla, sa bonden. Ni kan inte klaga. Nu är det bäst ni tar fram av det som ni har med er och äter er mätta, för här kan ni ingen mat få. Alla kvinnfolket har redan gått och lagt sig.
Och sen kan ni lägga er i vrån vid spisen så behöver ni inte frysa. Han slog ut med handen, liksom för att visa dem ifrån sig, och hans ögon fick ett nästan hårt uttryck. Han måste ju vara glad. Han hade haft en far som har varit noga om sin egendom. Annars kanske han själv i sin barndom hade fått löpa omkring med tiggarpåsen på samma sätt som dessa. Knappast hade han tänkt ut tanken förrän den gälla och jäckande rösten som han hade hört förut en gång ikväll upprepade den ord för ord. Han lyssnade och förstod genast att det ingenting var, bara vinden som väsnades i skorstenen. Men det var det märkvärdiga att när vinden så där upprepade hans tankar syntes det honom så underligt dumma och hårda och falska. Barnen hade emellertid sträckt ut sig på sida vid sida på hårda golvet. De var inte tysta utan låg och mumlade. Vill ni bara vara tysta, sa han. Han var vid så retligt linne att han hade kunnat slå dem. Men det där mumlatet for det oaktat och han ropade än en gång till dem att de skulle tiga. När mor gick bort ifrån mig, svarade då en liten klar röst, tog hon löfte av mig att jag var kväll skulle läsa min aftonbön. Och det måste jag göra, och Britta Maja också. Bara vi har fått läsa Gud som haver barnen kär, ska det bli tyst. Husbonden satt alldeles stilla och hörde de små läsa sin bön. Därpå började han gå med långa steg, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och under tiden vred han händerna som om han hade råkat i stor ångest. Hästen utkörd och fördärvad, och de här två barnen gjorda till kringdrivande tiggare, och båda delarna fars verk. Far hade kanske ändå inte haft så rätt i det han gjorde. Han satte sig ner på en stol och lutade huvudet i händerna. Plötsligt började hans ansikte darra och skälva, och han fick tårar i ögonen som han skyndade sig att torka bort. Det kom nya tårar, och han hade lika brått att få bort dem, men det hjälpte inte. Det kom fler efter. Nu öppnade hans mor dörren från lillkammaren och han skyndade sig att svänga stolen så att han vände ryggen åt henne. Men hon måtte ändå ha märkt något ovanligt, för hon stod en lång stund stilla bakom honom som hon hade väntat att han skulle säga något till henne. Så tänkte hon på hur svårt kararna alltid har att komma sig för att tala om sånt som går dem djupare till sinnes. Hon fick väl hjälpa honom. Hon hade sett från lillkammaren hur allt hade gått till i stugan, så att hon behövde ingenting fråga. Hon gick bara helt stilla fram till de två sovande barnen, lyfte upp dem och bar in dem till sin egen säng i lillkammaren. Sen gick hon ut i storstugan igen till sonen. Du, Lars, sa hon utan att låtsas om att hon såg att han grät. Du ska allt låta mig få de här barnen. Va, mor, sa han och försökte hejda gråten. Jag har haft ont av dem i flera år, allt sedan far tog stugan ifrån deras mor. Och det har du också haft. Ja, men jag vill ha dem kvar här och göra bra människor av dem. De är för goda för att gå och ticka, sa mamma hans. Han kunde ingenting svara, för tårarna kom med ohejdad fart. Men han tog sin mors gamla vissna hand och klappade den. Men så for han upp, som om han nu skulle ha blivit skrämd för något. Vad skulle far säga om detta, säger han. Far har haft sin tid att styra, sa modern. Nu är det din. Så länge far levde måste man lyda honom. Nu är det du som ska visa dig sådan som du är. Sonen blev så förvånad över dessa ord att han upphörde att gråta. Jag visar mig väl sån som jag är, sa han. Nej, sa hans mor. Det gör du inte.
Du bara försöker likna far. Far hade varit med i hårda tider och det hade gjort honom rädd för att bli fattig. Han tyckte han var tvungen att först och främst tänka på sig själv. Men du har aldrig varit med om något svårt som har kunnat göra dig hård. Du har mer än du behöver. Och då vore det väl onaturligt om du inte kunde tänka på andra. Och imorgon fortsätter vi med den här berättelsen.